Har du fått några gäddor idag då? Nej, krokarna var inte så krokiga som de måtte. Krokar i allmänhet inte så krokiga som de skulle. Han förlåt oss, herr baron. Det är folk i parken. Sparka ut dem då. Baron Armfelt. Synes hans majestät. Hans majestät är strax här. Avlägsna er då. Ut, försvinn! Jag väntar hans majestät. Möjligt. Men hans majestät väntar mig. Visa henne vägen. Vilken väg? Till Varbergs fästning. Fästning? Ja, baron är nämligen anklagad i en tidning förstås. För att ha gjort ett bondförsök att i Holmbergska bokhandeln vilja utprångla falska mynt. Det är lögn. Är det sant att det är lögn? Se så där, ja. Nu är man av med den. Vad är rapport? Herr baron? Gå ut! Det är alltså i Holmbergska bokhandeln det sker. Ja, men vad som sker, det fattar jag inte fullt. General Peklin synes där. Ja. Generalen satt där inne och arrangerade en middagsbjudning. Subskriberat till att fira konungens hemkomst. Peklin? Ja. Låt mig se vad det kan betyda. Deltagarna, känner du dem? Jag såg endast ryttmästare Nordström och bonden Olof Olsson skriva på listan. Ofattligt. Emelie, det finns en lista. Sök skaffa hit den. Ja, det är lätt sagt. Fanns den innan jag fick en general Peklin så skulle jag skaffa den. Peklin rår du inte på? Nej, den rår jag inte på. Försök! Nej, då fan, det gav den där Peklin. Fastnade inget annat namn i ditt minne? Låt mig se. Jo, ett till, men jag kunde ta miste. Säg ut bara! Det kan alltid bli en garn ända. Kapten Ankarström. Redan tilltalad, så den är klar. Ett är du emellertid säker på. Att en konspiration är i görningen i syfte att inskränka konungens makt eller någonting ännu värre. Ja, det är jag säker på. Är du lika säker att fru Skröderheim umgås intimt med drottningen och söker uppvigla henne mot kungen? Lika säker. Slakta Nordström och Olof Olsson tillsammans med Peklin. Kungens bästa vänner tillsammans med hans värsta fiende. Ja, gå nu bara där. Håll ögonen öppna. Jag här bara. Men låt mig bara slippa en enda sak. En enda. Vadå? Låt mig slippa ha att göra med Liljensparre. Åt min konung kan jag bara öra och öga, men att spionera åt polismästaren, det är fult. Du ska få slippa. På ett villkor. Och det är? Att du håller ett öga på Liljensparre. Jassidé! Gud välsigne herr baron. Tiderna är onda. Man kan inte lita på någon. Jag ska spionera på polismästaren. Herr baron, hans majestät. Är kungen ensam? Ja, herr baron. Hans majestät kommer ensam. Det här ser illa ut nu, kära Gösta. Men jag ska redet. Jag ska... Ja, jag får komma till ett skrivbord. Och med en fjäder i hand. Nu flyger jag. Pennan eller brodernålen? Icke svärdet. Föredragningslistan alltså. Ja, men sitt inte så där om det kommer någon. Det kommer ingen. Här kan du få mera medan jag talar. Så, vad ska jag börja med? Börja? Och vad är det, replik Armfelt? Angela männen. Alldeles. Och börjar man bara så ger det sig själv sen. Alldeles som en teaterpjäs. Angela männen alltså. Ett dussin med hästesko i spetsen. Dömda till halshuggning av krigsrätten. Det går ju an. Men 57 andra officerare är dömda till arkebusering. Skjut ner dem. Jag kan inte vara av med 57 officerare när danskarna står för Göteborg. Befordra ofrälse underofficerare istället. Därmed får du medelklassen på din sida och så är den välsignade underofficersfrågan löst.
Bra! Men det strider mot regeringsformen. Därför ska regeringsformen ändras. Ja, men den är nyligen ändrad. Då har vi prejudikat den här gången. Inte vara cynisk, Armfelt. Nej, det är mitt allvar. Du har begått en fot då du började det ryska anfallskriget emot grundlagen. Nu när alla pekar på den foten som egentligen bara är ett formfel. Sök få grundlagen ändrad. Ryck in ordet anfallskrig istället. Därmed förfaller hela denna pyramid av prat. Ändra, hur ska det ske? Först försöker vi på laglig väg. Det vill säga med de ofrälseståndet. Skröderheim sköter prästerna, Lidberg borgerskapet och sektor Alman bönderna. Ja, men ett fritt folk! Ja, ja. Går det inte på laglig väg så måste det gå på olaglig. Inte en gång till. Einmal ist keinmal, aber zweimal, das ist was. Aldrig! Och om du tvingas. Vem skulle tvinga mig? Åtskilligt. En konspiration till exempel. Är du där igen? Vi är där igen. Men du tror ju inte på konspirationer. Trots att du nyss har sett Angela-männen. Vem konspirerar? Säg det. Oroande är emellertid att två av dina bästa vänner, slaktare Nordström och bonden Olof Olsson, är mer än misstänkta. Vad ska det heta? Att du inte kan lita på någon. Ja, men jag har ju själv gjort Olof Olsson till riksdagsman för att käka färsen. Vad ska det här betyda? Att vi går på nattgammal is som brister när som helst. Vi lämnar konspirationerna och övergår till danska kriget. Det är redan på slutet. Vad är det? Det är att de engelska och preussiska ambassadörerna hotar Danmark. Därmed löses det kriget på diplomatisk väg. Men då är jag förlorad. Som du vet behövde jag det kriget. Vem har gjort mig detta? Omständigheterna. Jag är förlorad. Ja, men hur ville du föra ett krig utan armé och med upproriska officerare? Jag hade en plan. Till en pjäs. Skäms. Det där med dalkarlarna? Ja. Ja, det är pjäs om något det. Tror du masarna efter den stora daldansen på Normans torg rör så mycket som ett finger för sin konung? Jag vet att de gör det. Arméns förräderi har upprört dem. Och kommer jag personligen... Utklädd till Gustav Vasa. Det är maskerad. Det begriper inte dalkarlarna. Låt oss övergå till nästa punkt. Det är drottningen. Nej. Man talar inte om drottningen. Om fru Skröderhjelm då? Fru Skröderhjelm, ja. Hon har återigen spritt en infam paskil om mig. Och nu måste hon falla. Ja, nu är hon fallen för att falla. Men nu ska hon störtas. Avlägsnat från hovet, till att börja med. Och hur ska det gå till? Det går till så här. Opinionen. Känner du den? Opinionen tillåter inte statssekreteraren leva i neslig förbindelse med en galant dam som blandar sig i regeringen och inlåter sig med landets fiender. Därför måste Elis skiljas. Stackars fan! Då kreperar han! Ja, det må han göra. Men min statssekreterare får inte vara löjlig. Löjlig i dessa tider? För övrigt, du talat om opinionen nyss. Apropå Munk var här nyss. Vad ville han? Han var lite orolig för de här ryska mynten som han prånglar ut i Stockholm. Ja, men de ryska rublerna var avsedda för ryska kriget. Munk är ett fä. Ja, jag antydde också något sådant. Jag är Leo Tenkan. Kan du se till att få honom avlägsnad? Det är redan gjort. Jag skrämde iväg honom. Vad har Ankarström gjort eftersom han är tilltalad? Ankarström? Varför nämner du hans namn nu? Just nu? Därför att jag råkat tala om honom tidigare idag. Vad har han gjort? Han har på öppen gata demonstrerat för rebellerna. Det har han gjort. Ja, han svärfar i rysk tjänst till amerikan i suspekt. Audienslistan. Medan vi talar går tiden. Händelserna löper. Människor tänker och handlar. Meningar bildas och skapar handlingar. Den som är först färdig har vunnit spelet. Jag är strax färdig. Vill du gå ut lite i parken men invänta mina order? Ja, jag behöver samla mina tankar. Lämna mig.
Jag ska lämna dig åt ditt öde. Baron Taube. Nej, sir Taube. Redan färdig. Är du vigd också? Ja, jag menar prästvigd. Ja, ers majestät. Bra. Håll dig då i ordning att följa mig till Dalarna. Adjö. Ja, jag har lite bråttom. Ut. Statssekreterare Skröderheim. Så att ingen hör oss. Alla lyssnar här i huset, säger du. Såg du Anfält? Han gick upp för trappan nyss. Jag bad honom gå ut i parken. Där ser du. Hör noga på nu. Först går du till engelska och preussiska ambassadörerna och ber dem, eller hotar dem, allt eftersom, att inte inverka på Danmark förrän jag har samlat trupper. Har du förstått? Fullkomligt. Nummer 2. Det hastar, säger du. Har du hört talas om en ny konspiration? Ja, ers majestät. Tror du på den? Liljansparre vet om den. Han är inte lätt troen. Och det handlar förstås om att inskränka kungamakten. Naturligtvis. Bra, då går jag till Dalarna och samlar trupper mot Danmark. Förstår du? Mot fienden som står för Göteborg. Ja. Du får gissa vad du vill, men du tiger. Nummer 3. Hör noga på och förstå halvkveden visar. Elis, menar du att en högtstående person kan och bör leva i ett äktenskap som ådrager honom vanära och åtlöje? Menar du att han har rätt till det? Tiderna och sederna må vara aldrig så fördomsfria. Nej, ers majestät. Han har inte rättighet att kompromittera sin höga ställning. Inte ens om han skulle lida dödens kval genom den smärtsamma operation som kallas en skilsmässa. Det kan inte vara någon smärta att lösa sig från vanära. Tvärtom. Det är alltså din innersta övertygelse. Min fulla övertygelse. Så mycket mer som en sån handling skulle hälsas med bifall av varje rättänkande människa. Bien. Då går du i denna dag och inlämnar din skilsmässoansökan. Min hovpredikant Taube sköter resten i konsistorium. Har du förstått? Nej. Ska jag? Ja, du. Har du förstått? Jag har förstått. Ja, men gå fort då. Och lös dig från vanäran och löjet. Det kan ju inte vara någon smärta. Glöm inte att sköta om riksdagsvalen. Kronofogdar och pastorer i dina pastorat ska arbeta med alla medel. Hör du det? Alla! Jag överlämnar numera inte åt slumpen. Ja, jag har slutat tro på sanning, redlighet och dylikt. Förra riksdagen försmådde jag tumlingar och myter. Nu påbjuder jag dem. Så har jag lärt av erfarenheten och av Angela. Olsson. Det var rart främmande. Välkommen i mitt hus. Hör du, Olof, jag har någonting att be dig om. En tjänst, en gunst om du så vill, och sen en upplysning. Ers majestät, om jag får börja med upplysningen så kanske jag kommer i gunsten sen. Vad kan det vara? En konspiration? Kanske du är med? Bevara mig väl. Men det är bra. Då börjar vi med gunsten. Hör du, Olof, din förmåga är stor. Ja, ditt inflytande, det känner du bättre än jag. Vill du motta talmansklubban för ditt stånd? Om jag ber dig. Vackert. Ja, de andra blir så avundsjuka, alltså. Vilka andra? Färsen, din patron. Ja, men det är ju det som är meningen. Jag är rabulisten, demokraten, adelshatan. Jag är den första medborgaren i ett fritt land. Jag är folkets man, de förtrycktas försvarare. Jag är Rousseaus lärjunge och Voltaire.
George Washington är min vän och Franklin är mitt ideal. Där har du mig. Dessa meningar uttalade av majestätet förvånar mig något. Helst jag hört detsamma eller liknande förkunnas av en magister Toril som icke är känd för konungskhet. Magister Toril och jag är de enda här i landet som konsekvent hyllar de moderna tänkesätten. Och mig kan du väl inte beskylla vara konungsk, eller hur? Ja, jag kan inte utreda det här i hastigheten. Men vad vi söker i ögonblicket, när flerväldet åter börjar växa upp, det är just en konung som är mycket konungsk. Se där. Nu känner jag Olof Olsson. Ta min hand. Vet du att det här nyss var en person som ville göra dig misstänkt i mina ögon? Som ville insinuera att du inte bara tillhörde det likgiltiga, utan att du också skulle sälja dig till det missnöjdas parti. Man framkastade till och med en beskyllning. Det är den peklinska listan. Det är just den jag kommit hit för att tala om. Peklin? Är han fram igen? Förlåt, ers majestät. Men det börjar gå lite för fort för mig. Jag är van vid plogen och med den vänder man inte mitt i fåran. Ja, men vi har alltid bråttom i. Alltså, vad är det för en lista? Kort och gott då. Under förevändning att arrangera en subskriberad fest för att mottaga konungen har general Peklin låtit en lista cirkulera. För att inte röja mina misstankar om listans verkliga betydelse så lät jag honom skriva mitt namn bredvid ryttmästare Nordström. Men min övertygelse är att dessa namn tillhör de personer som konspirerar mot konungen och regeringsformen. Peklin, det är rävspåret. Kan du minnas några andra namn på dessa lojala medborgare? Ja, några minns jag väl. Liljehorn, von Engeström, Ribbing, Horn. Omöjligt! Ankarström. Ankarström? Alltid den. Vänta ett ögonblick. Sänd en kurir till Liljensparre. Befall honom omedelbart arrestera general Peklin. Ers majestät, polismästare Liljensparre har just nu anlänt till audiensrummet. Tja, be honom komma in nästa gång jag ringer. Återvänd dem emellertid till utgångspunkten. Kom ihåg det när du sitter talman Olsson. Att alltid återvända till utgångspunkten. Annars pratar de bort dig. Alltså, vill du bli talman för ditt stånd? Ja, men... Du lovar tjäna folkets och frihetens sak? Helst konungens. Det är samma sak. Ers majestät. Ord förändrar sitt värde under tidernas lopp. Ord blir tvetydiga. Småningom mångtydiga och till slut otydliga. Ja, jag kan inte utreda den här ordhärvan. Men den sak jag är satt att tjäna blir jag trogen. Och den klass där jag är född sviker jag inte. Men olovliga medel skyr jag. Bra talat. Du kan du när du vill. Så, går du ut i parken och stannar som min gäst till aftonens fest. Ers majestät. Olsson, lita aldrig på någon människa. Ers majestät, det gör jag inte heller. Nå, vad är nytt i staden? Allt lugnt? Nej, ers majestät, det är oroligt. Vad är det då? Är det Peklin? Om det bara vore han. Det är något annat. Ja, men säg då! Hur ska jag säga? Det syns inte, det hörs inte, men det känns. Det är ogripbart för handen. Det är nya tankar, nya läror. Det kallas visst för tidsandan. Ja, jag tror inte på andra. Är det Torils lärare? Det är en pratmakare halvdåre. Rätt rolig förresten. Händelserna i Paris. Ja, de känner jag. Det är bara skum på ytan. Låt oss övergå till våra angelägenheter. Jag önskar att du omedelbart låter arrestera general Peklin och visitera hans hus. Ska ske, ers majestät. Särskilt anbefaller jag dig att söka rätt på en lista med vissa namn.
General Peklin har aldrig några farliga papper hos sig. Då är jag bättre underrättad. Jag tror att Liljensberg är trött och behöver vila. Nej, Ers Majestät. Ja. Följer du Nordin och Wallqvist? Det synas så lite. Nej, medan de arbetar i det tysta. Nu ålägger jag dig att lämna dem ostörda, att icke nämna deras namn vidare. Om du hör dem omtalas, låtsas som de icke funnits. Gå nu och arrestera general Peklin. Vad är det? Ers Majestät, baron Peklin ber om företräde i en högst viktig angelägenhet. Peklin? Har du hört på maken? Ja, ja, han får komma när jag ringer. Det var den mest skamlösa fräckhet jag i mitt liv har vittne till. Den peklinska taktiken. Jag väntar du gubbe, så har jag lärt din taktik. Vi ska ha en promemoria så att vi inte pratar bredvid munnen. Och du ställer dig bakom pelaren så att du hör varje ord. För ordstrid blir det. Några andra vapen brukar inte Peklin. Nå, vad tror du att han vill? Från vilket håll anfaller han? Förmodligen bjuder han på några farliga hemligheter som inte alls är farliga. Hans ärende är väl att söka avvända en fara för sin egen person. Täcka sig bakom andras ryggar. Även om dessa ryggar skulle tillhöra hans bästa vänner. Plats nu, Liljensparre. Och så... Jag tror jag darrar på handen. Det är fan det kar. Jag måste ta ledningen, annars pratar han ner mig. Tablå! Se god dag, gamle vän. Du har mig lika kärt som oväntat att se här baronen och generalen. Varsågod, sitt. Och Fririna, ni är högönsklig välmåga. Hade den äran att hälsa på henne vid infarten? Nå? No. Varför skaffade mig den äran att se här baronen på Haga? Jag kommer som supplikant. Åh, det var rart. Det är inte alla dagar baronen supplicerar. Följaktligen måste det finnas särskilt starka skäl. Statsskäl är starka skäl. Och baronen intresserar sig för staten, statsstyrelsen och det allmänna välet. Fortsätt. En viss opinion uppkommen av det nyss avslutade ryska kriget. Ta fram pappret. Generas inte. En viss oro i sinnena måste kalmeras. Ja, men tala svenska, herr baron. Lugnas. Och därför har vi, några av Ers Majestäts trogna undersåtar, beslutat att genom en offentlig bankett visa våra underdåniga känslor. Mycket bra. Var ska festen stå? På Stora Börssalen. Men en fest utan festföremålet. Ska jag vara med? Det var det... Det är hela min supplik. Gott, ta hit listan. Är han inte med? Jo, visst. Jag... Nej, min son. Jag tror jag har glömt den. Ja, men det gör ingenting. Vi ska nog leta reda på den. Jag har så skickliga sökare förlorade saker. Vi har en hel avdelning inom polisen som sysslar med sånt. Jag behöver bara säga ett ord till Liljensparre. Så letar han genast reda på honom. Det tror jag inte behövs, Ers Majestät. Det tror inte jag heller. Varför tror Ers Majestät inte det? Därför att vi kan skriva en ny. Ja, visst. Det kan vi också göra. Men sätt dig här vid skrivbordet. Nej, det går inte an. Sätt dig! Skriv! Liljehorn. Den yngre, ja. Claes Horn. Claes Horn. Von Engelström. Nej, Ankarström först. Det glädjer mig särskilt att se hans namn på listan. Han är min speciella vän. Och hans svärfar som är i rysk tjänst kan göra mig stora tjänster. Vart hem? Ja, jag kommer ihåg, jag glömde visst listan i hatten. Hit!
Det är en vacker samling. Nej, men hälsa era vänner att jag ska komma. Kanske jag ska skriva mitt namn. Gott. Gustav. M. P. Med egen hand. Kanske jag får kopiera listan? Med största nöje, majestät. Kanske baronen själv? Ja, jag har lite bråttom. Vi kan be Liljensparre. Ja, det är en skrivkar som duger. Liljensparre! Ers majestät. Nej, se god dag. Är du här? Kopiera den här listan. Kanske assessor Liljensparre också vill vara med på festen. Det vill han säkert. Han går på alla baronens fester. Och han får väl ta några vänner med sig. Så många han önskar. Och så handfast han kan. Ifall ni skulle vilja arrestera mig. Nej, det är bara baron Peklin som han arresterar. Men han blir alltid lössläppt. Därför att han befinns oskyldig. I brist på bevisning. Bevisningen, ers majestät, det är processens kärna. Jag vet en bo. Jag vet en räv som i 30 långa år trodde sig ha dragit rättvisa vid näsan, men som slutligen fastnade med sin egen svans i gärskån. Jag vet en bo. Baron Peklin väntar till kopian i tagen. Farväl, baronen. Och än en gång, hälsa era vänner att jag ska komma. Det ska jag framföra. Och jag ska komma så som det anstår ett föremål och en konung. Kungligt med ett ord. Ja, kungligt, din satans räv. Det var det fräckaste jag sett. Ska jag arrestera honom? Nej, ers majestät, det skulle bara öka hans popularitet och göra honom ännu farligare. Han har läst mina papper. Han har läst min promemoria till hans audiens. Hörde, det finns folk som anser att kungamord är berättigade. Har du inte en konung rätt att mörda en bandit? Han har läst min promemoria. Jag har skrivit räven. Därtill har han med min penna tillagt gåsen, fabel. Vid mitt eget skrivbord! Och jag kan inte åtala honom, för då följer jag för löjet. Liljensparre, gå till alla stadens restauratörer och befall dem söka förevändning. Nej, danska kriget ska rädda mig också från denna fest. Ja, men tror du att det är listan på de sammansvurna? Ja, nu tror jag det. Ja, men varför skulle de ge mig namnen då? För att visa hur manstarka de är och därmed injaga skräck. Idel oförvitliga män. Claes Horn, son till Gustavs vän Fredrik Horn som födde gardarna vid 72 års revolution. Det smärtar mig mest. En ung man, en yngling med de mest upphöjda tänkesätt. Skald, bildad, lärd. Men vad vill man mig? Vad har jag gjort dem? Jag vill gå nu, Liljensparre. Vad ska vidtagas med din namngivna?